en liten tour med honom så han får filma lite. Så nu ska jag bara ta loss kameran. Så vi har ju streamingen, den kommer ju upp här samtidigt så att folk kan se backstage vilken klass som är ute på scenen. Så det är, och Eddie som sköt expediting här, han är liksom väldigt duktig och det går som ett clockwork även när det inte går rätt, så går det ändå som ett clockwork för han är så duktig. Och så har man den här alltså, screenen uppe här så folk kan se vad som händer. Så det är cool. Och så en av de saker som vi är lite kända för att vi har ett väldigt generöst refeedbord här med allting är ju såklart gratis och alla kan komma och ta det man behöver. Och allt från donuts till vatten och energidryck och kaffe och frukt och så här. Så att vi vill se till att det inte någonting saknas för atleterna. Ja, verkligen inte. Sen har vi ordentligt med vikter och utrustning från Jim Leko. De är generösa att ta hit liksom ett halvt gym så vi kan liksom se till att det bara pumpa upp så mycket man bara orkar innan man ska upp på scenen. Sen har vi så man kan ta lite bilder här själv. Men vi har också vi tar också professionella porträttbilder här. Så när folk har varit uppe, fått sina medaljer och alltihopa så kommer de ut här och så får de bilder gratis. Riktiga porträttbilder gratis. Wow. Som vi tillhandahåller för att vi vill liksom se till att de har minnen för livet. Wow. Helt otroligt. Ja, det har jag aldrig sett för. Ja. Att det är faktiskt gratis. Jag har sett sån studio på tävlingen, men då kostar det. Ja, precis. Nej, men vår filosofi är att ge som jag sa tidigare. Så att, och att vi bekymrar oss inte så mycket om pengar. Utan känslan av att få ge är mycket större liksom, än att hålla på. Så det känns jättebra. Och sen för tjejerna, det är mycket tjejer som tävlar bikini och liknande. Ja, då har vi har en riktig make-up-station här då, så att man kan se till att man kan sitta och sminka och göra sig fin liksom. Ja, det är lite, ja, vi gillar att vara lite, tänka lite next level och... Ja, detta är next level shit. Och inte bara liksom så försiktig med drömmarna och visionen, utan är det någonting som vi tycker liksom som vi vill göra, då gör vi det. Mm. Ja. För att säga så, det är en grund till att alla atleter snackar om det här stämmet. Ja. För det, jag har aldrig sett något liknande. Ja. Ja, helt fantastiskt. Ja. Tusen tack för omvisningen. Ja, tack själv. Tack för titeln.